Välkommen till video nummer 3 om linjära ekvationer. Jag tänkte att vi skulle kolla närmare på k-värde och m-värde och framförallt kolla på hur man kan hitta k-värde och m-värde ur grafer. Om du kommer ihåg från förra videon så kan man säga att k-värde är en ändringstakt för en linjär funktion och m-värde är ett startvärde. Och här har vi ett koordinatsystem, gjort i ett program som heter GeoGebra som jag gillar. Och vi har en rak linje här, en graf som är en rak linje, och då tänker du direkt att det här måste vara en linjär funktion. Och det är det. Och vi ska kolla på den här för att hitta k-värde och m-värde. Vi kan faktiskt börja med att hitta m-värde, för det blir ganska lätt i det här fallet. M-värde är vårt startvärde, om du minns det. Det vi har när x är lika med 0. Här har vi x-axeln, x är lika med 0 har vi här. Går vi och läser av funktionsvärdet, kollar vad funktionsvärdet är när x är lika med 0, så hittar vi att y är lika med 1. Och det betyder att m-värdet måste vara lika med 1 i det här fallet. Om vi kollar, försöker ta reda på k-värdet, ändringstakten, så ska vi kolla hur mycket funktionen ökar för varje steg i x-led. Om vi går ett steg framåt här så har funktionen ökat med ganska exakt en halv. Vi kan ju testa, om vi går ett steg till här så har den ökat ett halvt till den skär precis här på krysset. Så att på två steg fram i alla fall så har den ökat ett steg, funktionen här. Då måste den ha ökat ett halvt steg när man går ett steg fram. Det betyder att vårt k-värde är en halv i det här läget. Så den här funktionen har en ekvation som heter, eller ett funktionsuttryck som är y av x är lika med 0,5x plus 1. Och det var den. Vi ska se, jag har förberett ett par andra grejer vi ska kolla på här också. Här har vi en graf till en annan linje. Vi kan kolla på samma sätt som innan vad den har för m-värde genom att kolla vad den har för startvärde. Var någonstans den skär y-axeln här. Där x är lika med 0. Och det är samma som innan. Den här skär vid y är lika med 1. Så m-värdet måste vara 1. Den här, om vi ska kolla k-värdet på den. Så går vi framåt ett steg i x-led. Och ser hur mycket y-värdet eller funktionsvärdet har ökat. Det har inte ökat alls, det har minskat. Vilket betyder att vårt k-värde här måste vara negativt. Och vi kan göra samma trick som innan. Det är svårt att se riktigt hur mycket det har minskat där. Men går vi två steg fram så ser vi att när den skär precis på x-axeln. Så den har minskat ett helt steg när vi går två steg framåt. Då måste den ha minskat ett halvt steg när vi går ett steg framåt. Så här är då ett k-värde som är minus en halv. Den här linjen har alltså funktionsuttrycket y lika med minus 0,5x plus 1. Vi tar en till. Så här har vi en tredje linje, den är blå. Här kan vi försöka hitta m-värdet igen genom att kolla vad funktionsvärdet är när x är 0. Och då är funktionsvärdet också 0. Så m här kommer försvinna, det blir ingenting alls av den. K-värdet är faktiskt samma k-värde som vi hade här innan för ett tag sedan. Går vi två steg framåt ökar den med 1. Så den ökar med ett halvt för varje steg framåt. Så k-värdet är en halv och lutning på linjen är en halv. Y är lika med 0,5x plus 0 om vi vill det. Och sådana här funktioner kallas inte bara linjära, de kallas för proportionella också. När det är bara en gångerfaktor, en viss faktor mellan y och x. Det är y och x proportionella kallar man det för. Vi ska se en sak till jag har förberett här. Här. Och sen ska vi kolla in de här också. Här har jag möjlighet att ändra k-värden och m-värden live. Så kan vi se hur den här linjen här ändras. Vi ska se här. Är mitt k-värde som kan flippa. Och ett m-värde jag kan ändra på också. Och då kan vi se. Till exempel här, om jag sätter m-värdet till 0 så kommer den här linjen skära där y är lika med 0. Ökar jag upp till, säg, 2,5, varför inte? Så när x är 0 så är y 2,5 på den här. Vårt m-värde här kommer skicka linjen upp och ner. Här ser du linjens ekvation faktiskt där nere också. Upp och ner, men inte ändra lutningen. Sätter den här på 1 kanske. Vårt k-värde kommer ändra lutningen. Ju högre k-värdet är, desto brantare lutar den uppåt. Och det är inte så konstigt. För det här är vår ändringstakt. Om ändringstakten är 3, så om vi går ett steg framåt så ska vi gå tre steg uppåt på den här. Så ökar funktionsvärdet med 3 för varje steg i x-led.
ökar vi det ännu mer, så kan vi se, går vi ett steg fram så är det 5 steg upp, det är till och med utanför det här fönstret. Om vi har k-värdet på 1 så får vi en diagonal linje om vi har samma skala på x och y-axeln här. Har vi mindre än 1 så får vi en flack lutning. Och vi kan, nu är det lite svårt att se, men hade vi haft en tredjedel här så hade det blivit så om vi tar 3 steg fram så går vi ett steg upp. Nu är det bara lite knappt en tredjedel, om vi hade haft en, sätter den på en halv istället kan vi se. 2 steg fram, 1 steg upp. Så vi går liksom ett halvt uppåt för varje steg framåt. Ett k-värde på 0, det ger oss en helt horisontell linje. Och den här linjen ser då ut så här. Y lika med 0 gånger x plus 1. Eller om vi vill det, y lika med 1. Har vi negativ lutning, så börjar den se ut, eller negativt k-värde, så ser den ut så här. Om det är lite negativt, mellan 0 och minus 1, så har vi en flack lutning. Om vi har k lika med minus 1, minus 1, då har vi igen en sån här diagonal lutning, fast neråt istället för uppåt. För varje steg framåt så går vi ett steg neråt i funktionsvärdet här. Och är det mer, ännu mer negativt, så blir det en brant neråt. Här har vi k-värde minus 2, ändringstakten är minus 2. Med ett steg i x-led så minskar funktionen med 2, funktionsvärdet med 2. Ja, jag hoppas att det här var någorlunda tydligt. Vi ses i nästa video. Hej då!